från det här huset och jag står bredvid en färggas. Absolut inget konstigt som pågår här. Det här spelet har blivit så populärt på kort tid. Och spelet heter Please Donate. Det betyder alltså snälla donera. Och vad det här spelet går ut på är helt enkelt att man kan skapa sin egna lilla butik här, som den här smörgåsen har gjort. Och här kan vi se att what, vi kan donera upp till 10 000 Robux. Okej, jag har råd. Men gäller det att inte klicka fel nu. Cancel. Men jag har skapat en privat server och gjort att ni kan joina. Men det är ingen här, förutom en smörgås. Hallå! Nej! What? Vänta nu! Jeff är här! Skojar du med mig? What? Jeff! Jeff? Okej, det här är så knasigt, mina vänner. Vart dök Jeff uppifrån egentligen, mina vänner? Det här är helt galet. Eller kanske ska vi säga... Ska vi kanske säga, mina vänner... Jeff? Bra, Tommy! Tommy, kasta dig! Jeff! Racket på sin namn här. Vi ska säga, oh, nej, kolla, Jeff säljer också. Han har skrivit mitt namn i Jeff. Okej, du säljer ju ingenting, Jeff. Okej, vi ska se. Alexandra skriver Jeff också. Oh my god, så roligt. Men varför är det bara ni tre här inne för? Har jag gjort att det bara är kompisar som kan joina? Eller bara är grejen? Tommy, jag har något viktigt att säga till dig. What? Vadå för något? Jeff, nöff, löff. Nej, jag sa bara fel. Jag slant med tuggan när jag skulle säga JFFF och det vart JÖFF. Ja! Tommy! Kom hit! Och medan jag håller på och väntar på att alla ska komma in på den här servern, då måste jag bara säga det. Ni är helt galna, mina vänner. För som ni vet så har jag släppt mitt alldeles egna program på SVT som heter Vem är monstret? Och ni har verkligen överröst mig med kärlek kring det. Och ni har sagt att programmet är så bra och så vidare. Och vill bara passa på att tacka så jättemycket för alla er som kollar på programmet. Det är en spindel bakom dig. Vart någonstans? Okej, ni bara luras med mig. Ni borde inte hålla på att lura mig. För jag, Tommy den gudomliga, sitter på pengarna. Okej, mina vänner. Nu har jag en så superrolig idé. Häng med nu. Jag är inne på den här servern där de står och säljer en massa grejer. Och man kan donera till dem. Och jag tänkte skriva till dem nu. Den bästa dansen kommer att få 10 Robux i donation. Och nu återstår bara att se om det är någon som vill dansa. Vänta, står du och dansar? Är det där en dans? Nej, det var ingen dans. Jag tror... Oh, kolla! Han dansar! Det där var den fånigaste dansen jag sett idag. Men han dansar åtminstone. Wow! Wow! Okej, vi ska se här nu. Är det någon mer som dansar? Oh, hon dansar! Kolla! Är det hon som håller till här? Okej, hon dansar riktigt coolt faktiskt. Jag tycker att vi ska donera. Vi ska fast hon kan bara ta emot 7 Robux. Så jag donerar till henne. Och... Badam! Grattis! Du vann! Vi ska se, är det någon annan som... Oh, där är det som dansar! Det där var kreativt. Okej, då får han 3 Robux i donation. Och kolla, han har redan fått ihop 61 Robux i donation. Om du donerar så ska jag berätta om din framtid. Åh, det är lätt värt, mina vänner. Okej, jag donerar. Här, 5 Robux. Okej, sådär. Nu har jag donerat. Okej, vi får höra nu. Nu får vi höra om min framtid, mina vänner. Det här kommer bli jättespännande. Jag kommer bli rik. Jag kommer bli rik och känd och ha en schysst bil. Okej, tack. Tack. Okej. Hoppas det slår in någon gång i framtiden. Här kommer en annan nu som också vill berätta min framtid. Men jag menar, jag vet ju redan hur min framtid kommer att se ut så. Det behöver jag inte. Men jag tyckte det var väldigt roligt med dansen. Okej, det här är lite talangtävling nu. Så den som gör snyggast dans kommer få en fet belöning. Ja, den här killen skriver att han håller på att spara ihop alla donationer till att kunna köpa sin drömpryl. Han har sparat för så väldigt, väldigt länge. Han har drömt om som han var liten. Det är väldigt fint faktiskt, mina vänner. Så jag tycker nästan att vi ska donera till honom oavsett. Där. 5 Robux, jag hoppas att det hjälper dig på vägen i alla fall. Så där, jag vet inte vad han ska köpa för någonting för de pengarna, men det är ju hans drömobjekt i alla fall i Roblox. Han kan säkert köpa en stor fet kniv och så kommer han ofa mig i Murder Mystery eller någonting. Men hallå, jag vet inte fortfarande på att någon ska dansa. Dansa! Så ge dig 5 Robux. Snälla, gör det. Jag har aldrig sett en elefant dansa, så jag skulle jättegärna vilja se det. Ah, hon dansade! Yes. Och vi Team Tommy, vi står för vad vi säger, mina vänner. Och här får du alltså 5 Robux. Boom. Bam, nice. 13 Robux har hon samlat ihop nu. Mycket bra, mycket bra. Kolla vad glad hon är. Ja, hon skriver på ryska, tror jag. Jag kan inte ryska. Först är det spanska med familjen Madrigal. Och nu är det ryska. Som sagt, jag är fullt sjå med att lära mig svenska. Wow, är det den hårdrockare? Tjena dig. Headbanga för lite Robux, okej? Om du headbangar så ger du Robux. Okej, skriver han. Undrar om man kan headbanga. Det var lite coolt.
Han sprang in i väggen, mina vänner. Fast i och för sig, det var ju en headbang. Han bangade in huvudet i väggen. Okej, lätt värt. 5 Robux, kaching. Mycket bra, mycket bra. Och han tackar för också, alla är så snälla här. Tack så mycket, säger han. Då ska vi se, vad det här för kille? Your text here, han här, den här killen har inte ens, han har inte ens något som han säljer. Okej, okej, vi går vidare. Det kommer nog en skylt här. Hon vill att jag ska donera så att hon kan, så att hon kan göra reklam för sitt spel. Wow, coolt. Okej, vi tar och donerar 5 Robux igen. Om du donerar så kommer jag tuta med näsan. What? Vänta nu. Han är en clown. Är det clownen Bosse? Åh nej. Nej, det är det inte alls. Okej. Vi ska se här nu. Om jag donerar så kommer han tuta med sin näsa alltså. Jag donerar 600 Robux till dig om du tutar med näsan, okej? Okay? Varför är det så mycket folk här? Hej, hör du inte vad jag säger? Jag kommer donera 600 Robux till dig. Mina vänner, ska jag donera honom 678 Robux nu? Vi tar och gör det. Jag frågar alla mina följare som är här. Ska jag donera 678 Robux till honom? Ja, säger alla, okej? Okay. Nej! Han försvann, han loggade ut! What? Eller vänta, vart är vägen? Där är elefanten i alla fall. Jag skulle ju donera, vi får hitta någon annan. Vi donerar mycket till då. Oh, här har vi en tjej som följer mig dessutom. En av er som tittar alltså. Och här kan man donera 100 Robux. Okej, då gör vi det. Vi donerar 100 Robux, nu börjar vi gå uppåt här. Nej, jag skulle bett hon göra någonting först. Nu fick hon bara... Hon har fått 5 Robux, har hon. Kolla vad glad hon är! Yay! Gå in med mig! Hallå! Oh my god, vänta, han är tillbaks. Där borta har vi clownen. Och han är läskig, jag tror han är arg på mig. Men det var du som loggade ut, här är det. Åh oh, nej, kolla. Han kommer väl efter oss. Kolla, det är en tjej som skriver här att vi ska donera 3 Robux henne. Vi gör det. Sunflower heter hon. Okej, Sunflower. Jag ska ställa upp och donera till dig. Boom! Jag kan ju skaffa mitt egna donationsbord. Men jag vill absolut inte göra det. För att jag vet att ni kommer börja donera till mig då. Och det är absolut inte det jag vill få ut av det här. Tvärtom så vill jag donera till er. Okej, mina vänner. Det här är väldigt kul. Jag har spelat Roblox så otroligt många år nu. Och jag blir alltid överraskad över alla nya, konstiga, knasiga, kreativa spel som dyker upp. Och det här är absolut en av dem. Ja, vem kunde tro att det var så roligt att bara gå runt och donera? Men tydligen så är det kul, mina vänner. Och tusen tack för att ni kollade på den här videon. Tack för att ni finns. Tack för att jag får göra det jag gör tack vare er. Ni ska veta att ni är bäst. Och jag älskar er allihopa. Ha det fint nu, mina vänner. Så ses vi snart igen. Hej då!